Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Lämnat fältet. Invändigt ett Lilianes Love. Snabb utifrån 7 Hidalgo Heldia. Galopp för nummer 4 Barbados Mail och ett Lilianes Love. 7 Hidalgo Heldia till ledningen. Utifrån 8 Hazard In. Sedan invändigt diskvalificerad häst nummer 4 Barbados Mail, Giuseppe Lubrano. Invändigt finns nummer 2 Don't Lose Me Mate, sedan 9 Rothschild. Sedan har vi 3 Hittebar och favoriten 5 King of Jazz som har 10 Loyal Cash i rygg. 500 meter är 09,1 med 7 Hidalgo Heldia i ledningen när vi går in på slutvarvet. Längden före 2 Don't Lose Me Mate och 8 Hazard In. Sedan är det 3 Hittebar, 9 Rothschild. Där bakom 5 King of Jazz. Där bakom har vi 10 Loyal Cash som i sin rygg har 12 Gale Winds on the Path. Sedan också nummer 6 Midnight Special. Ut på sista bort långs sidan 7 Hidalgo Heldia. Längden före 2 Don't Lose Me Mate. 8 Hazard In. Sedan 3 Hittebar, 9 Rothschild. Där bakom finns nummer 5 King of Jazz som har 10 Loyal Cash i rygg. 1000 meter, 10,1. Då kommer angrepp i tredje spår från nummer 9 Rothschild med där bakom favoriten 5 King of Jazz som nu angriper via fjärde spår. Men där framme är det 7 Hidalgo Heldia som drar undan före nummer 2 Gale Winds on the Path. Snabbt fram som tredje då nummer 5 King of Jazz som följs av nummer 10 Loyal Cash. 7 Hidalgo Heldia kommer in på upploppet i en klar ledning före nummer 2 Don't Lose Me Mate. Sedan 5 King of Jazz och 10 Loyal Cash. Nummer 7 Hidalgo Heldia överlägsen här mitt på upploppet. 7 Hidalgo Heldia.